Välkomna allihopa till episod 5 i den här MyPlayer-serien. Vi ska fortsätta med den här serien och vi ska göra klart i alla fall en säsong. Som ni ser här så är det IFK Göteborg som är det allsvenska just nu. Vi har fortfarande inte ens spelat lika eller ens förlorat. Så det är ju fantastiskt bra och vilken bra start som IFK Göteborg har haft på den här säsongen. Schemat idag ser ut så här. Vi spelar mot Djurgården, sen är det BK Häcken och sen tror jag inte vi spelar de här internationella matcherna. Och sen är det nog Elfsborg. Så det kommer bli riktigt nice och då är vi inne på oktobermål. Så nu kör vi med den första matchen. Oj, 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 kolla in det här från förra episoden. Age scores a brace as Göteborg grab win over Norrköping. Vilket mål, om ni inte har sett den episoden så måste ni gå och kolla den episoden, för det var ett fantastiskt mål. Och här kan vi se att Christian är redan 72 rated och det här är laget som vi ställer upp mot Djurgården. Kör vi! Då mina damer och herrar, Djurgården mot IFK Göteborg. Ska vi se om vi kan behålla den här goda formen som vi har haft i alla de här matcherna. Det finns ingen som kan rubba i nuläget IFK Göteborg. Ska vi se om Djurgården blir de första. Ska vi se, Djurgården har ett väldigt bra läge här. Åh, målvakten boxar ut den. Djurgården lägger in den återigen. Bollen är i spel för Djurgården. Christian med hög fart. Vad ska vi göra? Han är ju fri där inne. Vi lägger in den rullande. Ah! Kom igen. Bollen är i spel, han räddar den. Förstår inte det här förbundskaptenen som är för Sveriges landslag. Borde inte han ha sett just nu att Christian är ju helt fantastisk. Han borde ju ta ut Christian i alla fall på reservbänken liksom. Vi har en på ytterkanten. Ska vi se om vi kan få honom? Nej. Nu är det Christian som skapar kaos. Vad är det vi ska göra? Ah! Jag sprang ut med den. Ah, fy vad dåligt. Första halvlek över där. Inte så mycket som händer där. Lägg den då. Tillbaka till honom. Spelar ut. Kom igen. Gör något med den. Aj, aj, aj. Ah, lägg den då. Lägg den till mig. Ja, det var det sämsta skottet jag har sett alltså. Jag ville runda med höger foten, alltså som bredsida in. Det var inte alls bra. Där då, ut på kanten. Ut på kanten. Och han hittar till mig. Som var offside såklart. Nu är det Djurgården som... Oj, som kontrar. De lägger in den, den går in. Åh, det... Stolpe ut, ribba ut. Och så gäspar jag självklart samtidigt som jag kommenterar. Nej, kom igen, nu får vi rensa bort den här hörnan. Djurgården har varit det farligaste laget i denna matchen. Kom igen, bra försvar från IFK. Men Djurgården har ändå bollen. Han går på skott. Kom igen, målvakt. Ah, slarvigt. Mycket slarvigt. Och nu kommer det bli ett mål. Ah, jag kände på mig. Jag känner på mig att Djurgården hade hela matchen. Det finns inget att göra åt det. Så dåligt mål egentligen. Alltså, allt började med felpass eller att vi gav iväg bollen. Det var riktigt dåligt gjort. Jag vill inte ens kolla reprisen. Ja då! Christian, come on! Nej! Jag ville lägga en sån yttersida så den skulle skriva sig in. Ah, det var mitt bästa läge i denna positionen. Oj, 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 målvakten. Eller vänner, förbundskaptenen. Går lite offensivt. Right striker, han har ändrat min position. Troligtvis två anfallare lägger han. Och det tycker jag är helt rätt. Men det går inte. När laget spelar så här fattigt. Men vi måste spela lika i alla fall. Annars är det här vår första förlust för allsvenskan i alla fall. Kom igen, kan vi bara ta bort bollen? Så börjar ett nytt anfall. Passa mig. Nej, jag måste springa, jag måste springa, jag måste springa. Ah! Yes! Kom igen, Krille! Krille! Du kan göra det! Du kan göra det! Lägger in den! Kom igen! Kom igen! Kom igen nu då. Snälla! Nej! Tycker ändå jag har gjort stabil match. Vad ska jag göra mer? Ja. Christian var stabil. Han har gjort så gott han kunde. Och här måste domaren blåsa av. Och det gör han. Vår första förlust. Kommer mot Djurgården. Vad ska man göra åt det där? Ja, här kan vi se matchstatsen. Ah, synd där. Då mina damer och herrar, episodens andra match. Det är det två Göteborgslag, IFK Göteborg mot BK Häcken. Christian har tränat för fullt och nu är han på full energi. Och nu ska vi se vilket som är det bästa Göteborgslaget. Då mina damer och herrar, är ni redo? BK Häcken mot IFK Göteborg. Christian har inte gjort mål i förra matchen. Det är det alla vill se just nu. Två Göteborgslag. Och Christian som är själv från Göteborg. Det blir något speciellt. Oj då, redan en felpass från IFK Göteborg. BK Häcken på bollen. Men det var ingenting som hände där.
ut där! Men alltså! Det här är EA:s fel. Vem gör en djupledsboll till en motståndare? När det är liksom helt klart öppet. Fattar inte. Jag har bara en dålig känsla över den här matchen. Det kommer bli som Djurgården-matchen. BK Häcken kommer typ vinna det här. Jag känner på mig. Come on! Inte nu! Nej! Nej! Bra målvakt! Bra målvakt! Kom igen! Alltså, kolla in det här. Där kommer den. Åh, vilken räddning! Bra målvakt! Kommer vi lyckas få den? Bra. Vi spelar in honom. Åh, jag går på skott! Men du flyttar på dig! Ja, men det är ju helt värdelöst. Han stod i vägen för mig. Jag kunde gå på retur. Här då? Ja, men... come on! Asså! Min vänsterfot! Min vänsterfot! Varför sätter han mig som vänsterstriker? Vilken fattig förbundskapten. Han fattar inte att Christian inte har en vänsterfot. Om det där var min... Om det var min högerfot, det hade sett helt annorlunda ut. Om vi ska göra något så är det nu. Han lägger in den. Gör någonting med den. Skjut då! En till! Jag hamnar i dålig position. Ja! Come on! Come on! Synd där. Vi lyckas inte komma upp i den här höga nivån som vi hade. Men det blir i alla fall 0-0, så vi ska vara glada för ett poäng. Med tanke på hur vi har spelat. Det har inte alls varit bra. Här kan vi se hur det har gått för denna matchen för Christian. Jag tänkte vi kolla lite på Christians stats. Det hade varit kul att se det. Vi ser, har jag 5-star skill moves? Alltså, är det någon annan som har my player? Är det så här det ser ut för er också? 5-star skill moves? Alltså min vänsterfot, jag har en stjärna. Det är ju värdelös. Hur ser det ut här? Vi har ganska så bra sprint speed och acceleration. Så det är jättebra. Ja, men så ser det ut. Det har gått från 67 till 72 rated. Fantastiskt bra. Episodens sista match och vi har 72 rated Christian på topp. Vi ska möta Elfsborg. Så vi ska se om vi kan vinna det här Boråslaget. Kom igen nu, vi måste se till i den här sista matchen för episoden. Ah, vad gör du? Det var det sämsta jag har sett alltså. Titta in det här. Alltså hela här... Va? Är det offside? Det är offside! jag skulle precis säga att hela den här episoden har varit så mycket kaos. Jag finns med. Vi går på direktskott! Det är stolpe! Jag såg att det var högen. Vi behöver gå på direktskott. Annars förlorar vi den. Vad synd där. Ja, Christian, gå! Gå! Gå, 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 gå! Skottfintar igen! Bredsida! Hej! Hur i all världen missade du den? Jag gjorde en bredsida. Det är helt otroligt. Jag trodde helt säkert det skulle bli ett mål. 0-0 i första halvlek och de har sån tur att jag inte satte mitt mål där och jag har massa saker där som förbundskaptenen klagar på. Oj. Det är helt öppet. Hallå, snälla. Nej! My actual days. Elfsborg tar det 1-0. Vart var försvaret? Vi lägger in den då, ser vad som händer. Det hände ingenting. Vi har ingen flyt den här episoden. Verkligen ingen flyt. Upp, fint. Vilket spel! Retur! Yes! Det första målet vi gör i den här episoden. Bra spelat! Spelar ingen roll om det är Christian eller inte. Vad tror ni om det här då? Kolla in Elfsborg. 81 minuten. Woo! Kom igen. Fansen är ju helt galna. Försöker pusha på hemmalaget Elfsborg. Där blåser domaren av. 1-1 i denna matchen. Det var inte alls en bra episod för IFK Göteborg och Christian. Vi kan se återigen, ni ser hur jag sprang runt i den matchen. För att alltså det gick inte. Man försökte att hjälpa till, försöka få bollen. Men managern var ju helt galen på mig. Har mycket att klaga på. Det är inte mitt fel att ditt lag är sämst. Jag gör så gott jag kan. I och med den matchen så kan vi se faktiskt att IFK Göteborg ligger tvåa. Vi har 10 spelade matcher. Malmö har 9 spelade matcher och ligger före Göteborg. Så det är inte bra. Och även om Djurgården vinner sin match så ligger de också före IFK Göteborg. Så nu börjar allsvenskan bli tajt och det tajtar till där på toppen. Om vi bara kollar hur det kommer spelas i nästa episod så ska vi spela mot Östersund. Sveriges Cup här.
och även Kalmar. Så det ska bli intressant. Då är vi redan i november månad. Så jag hoppas ni tyckte om den här episoden, även om det inte var den bästa episoden, men jag hoppas ni tyckte om den här episoden för den här serien. Och jag hoppas vi ses också i nästa episod. Så jag hoppas ni har en trevlig dag. Och så hörs vi. Ha det gött allihopa.